Nu ska vi åka och träffa Beverly Hills kommande borgmästare John Mirisch, amerikansk-svensken som bland annat ska ta allsången till Beverly Hills. Något vi har snappat upp här och därför ska jag ändå fråga honom om han är sugen på att träna lite. Jag tänker att vi ska köra Harpo's Movie Star i så fall. Riktig gammal klassiker som lirar rätt bra här i det kändistäta Los Angeles. Fan vad jag hoppas att han säger ja. John Mirisch flyttade till Stockholm 1986 för att arbeta med filmdistribution. Sammanlagt 12 år blev det i Sverige och det gav honom ett svenskt medborgarskap. Men kärleken tog Mirisch tillbaka till Beverly Hills och väl där började han satsa på politiken. Ja, min, om man säger valkampanjslogan var putting residents first, medborgarna kommer först. Så jag försöker stödja medborgarna när de har initiativ och idéer hur folk kan bli mer engagerade. Men samtidigt när det gäller om att bygga flera och högre byggnad så har jag försökt stå emot det. För jag tycker att man ska bevara det som gör Beverly Hills en väldigt speciell stad. Hur mycket makt har du egentligen? Ja, det är stort sett ceremoniell. Men som borgmästare så får man sätta agendan, vilket är ganska roligt. Folk tycker det är kul att få träffa borgmästare. Folk vill om man ska öppna någon butik eller någonting, man ska ha borgmästaren där att klippa band. Är du nervös över att inte lyckas klippa banden? Jag vet inte. Jag har, i att jag var borgmästare förr så har jag lite bandklippningserfarenhet. Så att jag tror jag är ganska duktig på det. Jag klarar det tror jag. Mirisch tar givetvis politiska beslut utöver bandklippningen, men någon nationell politisk karriär siktar han inte på. Däremot har han koll på racet inför höstens presidentval och är inte chockad över Donald Trumps framfart. Jag tycker inte att hans framgång är så dålig som många försöker framställa det. Det tycker jag inte. Jag tycker det är snarare som Bernie Sanders, ett tecken på att folk har haft nog med politik som vanligt. Men oroar du inte för de sakerna han säger, som att till exempel bygga murar och deportera mexikaner? Jag tror inte han skulle göra många av de grejerna som han säger. Jag tycker han är inte så eftertänksam. Och man kan fråga om det är någon bra kvalitet som en president ska ha. Men så visst, jag håller inte med många av de grejerna som han säger. Tror du han blir president? Jag tycker det absolut finns en chans att att Trump blir president. Om jag skulle tipsa så skulle jag säga förmodligen blir det Hillary Clinton. Finns det några svenska saker som du har anammat i din politik? Vi ska börja förhoppningsvis några stycken ha allsång som är någonting som är väldigt svenskt. Finns det någon möjlighet att du och jag kanske skulle testa lite här nu? Det tror jag inte, nej. Jag vill inte göra bort mig. Det där hade vi inte räknat med, men det kanske är bra att spara på stämbanden inför Beverly Hills kommande allsång. Leken som avgör hans känsla för Sverige kommer han dock inte undan. Lite tråkigt att det inte blev någon allsång, men jag tänker att vi skulle köra en lek som heter... Ja! Eller? Yeah! Jag säger en amerikansk sak och sen ställer jag det mot en svensk sak. Så får du välja, så får se lite om du är amerikansk eller svensk. Eller kanske både och. Förstår du reglerna? Ja, det förstår jag. Ja, kul. Är du redo? Ja. Jennifer Lawrence eller Alicia Vikander? Alicia Vikander. Ja! Svenska eller amerikanska vapenlagar? Svenska vapenlagar. Ja! TV-serien 90210 eller Rederiet? TV-serien 3 kronor. Ja! Fotboll eller fotboll? Baseball. Yeah! Fint som snus eller as good as gold? Fint som snus. Ja! Kommer du flytta hem till Sverige någon gång? Inga planer nu, men jag kan tänka mig det, absolut. Jag längtar hem ibland, faktiskt. Kommer du satsa på politiken då? Inga planer, men varför inte? Jag kan tänka mig, efter 7 år i politik här så har jag ett annat perspektiv och jag bryr mig om Sverige, så jag skulle kunna tänka mig det. Han verkar verkligen ha tagit Sverige till sitt hjärta, John Mirisch. Och om ni är taggade på att se hans allsångskunskaper så rekommenderar jag att åka till Beverly Hills i slut på mars. För det är då det händer. Men tills dess, då är det bara träna. Movie star, a movie star. You think you are a movie star.